3. Manipulering. I detta steg blir förövaren viktig för barnet. Manipuleringen består ofta av flera olika bitar. Att ständigt affirmera och bekräfta barnet och närmaste anhöriga till barnet. Enkelt uttryckt så finns denna person ständigt närvarande och erbjuder villkorslöst stöd till barnet och anhöriga. Det kan vara i form av presenter, extra uppmärksamhet, ekonomisk hjälp eller hjälp med praktiska saker kring barnet eller familjen. När en förövare fått kontakt på ett barn på nätet är det inte ovanligt att de kan komma att övertyga barnet om att de själva inte är en farlig person genom att samtidigt varna om att det finns farliga typer att se upp med ute på nätet. Hen tvår sitt egna dåliga samvete över intentionen med kontakten och samtidigt försöker försäkra barnet om att hen är harmlös och vill väl. Under denna fas kommer förövaren också att börja intala barnet att hen är den enda som förstår barnet. Genom handlingar berättar och visar förövaren att hen är den enda som kan hjälpa och finnas där för barnet. I detta skede försöker förövaren bli så viktig och nödvändig som möjligt i barnets liv. Så till den grad att barnet och anhöriga känner att de behöver förövaren i sitt liv och inte klarar sig utan denne. Denna del kommer senare att användas av förövaren i syfte att ge barnet skuld och skamkänslor under och efter övergreppen. Det är då betydligt lättare att få ett barn att acceptera en kram, att sitta i knät och senare sexuella handlingar, även om barnet till en början är obekväm med detta. Eftersom skulden växt sig så stor i form av de tjänster och handlingar som bekräftat barnet, väcks en stor skuld till förövaren att vara denne till lags. Dessa handlingar vars syfte är barnet står i skuld till sin förövare gör att barnet ofta känner sig tvingad utstå beröring som annars inte hade accepterats. Sammanfattning steg 3. Manipuleringen av barnet. Förövaren blir viktig för barnet genom stöd och uppmärksamhet, som presenter och hjälp. Förövaren övertygar barnet om att hen är harmlös och den enda som förstår och kan hjälpa. Barnet känner skuld och skam, vilket gör det enklare för förövaren att utnyttja barnet.